Hej och god fortsättning på er. Nu är det äntligen dags för en ny vlogg från oss här på Spiritus Lepus. Men först måste jag säga tack så mycket till alla er som skickat in bilder på att ni har fått eran backertröja. Looking good. Filmen börjar verkligen ta sin rätta form nu. Vi har ljud, musik och kaninhumanoidröster. Äntligen, det låter görbra. David och Simon har gjort ett fantastiskt jobb, men det är inte riktigt färdigt än. I den här vloggen så ska ni få kika närmare på hur det går med VFX-arbetet, alltså de visuella effekterna. Och det är Sebbe, Kalle och William som jobbar med det. Och det tar riktigt lång tid, men är man pedantisk så är man. Vi har satt att Spiritus Lepus ska vara färdig 1 december nu i år. Och därefter kan vi få ut den på festivaler och sen kan vi äntligen visa den för er. Det kommer ta lite tid, men det kommer vara värt att vänta. Så över till Sebbe och William och häng kvar till slutet, för där kommer ni få se ett riktigt coolt klipp. Tjo! Ska jag börja? Jag heter Sebastian Rosso. Jag heter William Rosso. Vi är två bröder, vi går under namnet Rosso Brothers. Men vi har också ett företag som heter Red Row VFX och film. Vi gör allt möjligt inom videoproduktion, så vi gör musikvideor, vi gör reklamer. Men ofta så försöker vi pusha för att göra med VFX här i. Så att, ja, så vi nischar inom det helt enkelt. Vi är ju tre stycken som håller på inom virtuella effekter. Vi har ju också Kalle. Han är mer inom, det är han som tar hand om själva sfären i 2D. Vi är mer inom 3D-delen och William är lite mer inom clean-up-delen, 2D, rotoskopen. Så det är mycket mer då, alltså statiska effekter, om man säger, kosmetiska effekter kan man också säga. För det är när man cleanar upp bilder och addar på saker som inte är alltför som utmärkande, liksom dataskärmar om man vill byta ut sådana, eller green screen effekter om det finns några sådana. Så det är ju det vi fokuserar mest på. Och just i det här var ju tanken också från början. Vi pratade mycket om att man skulle blanda då det praktiska med det digitala, så att det inte blir så att vi bara slänger in massa digitala effekter, utan man ska försöka ha någon förankring i liksom den verkliga världen med ljuseffekter och sen då ja, så bara komplementera allting med 3D-effekter. Alltså vårt jobb omsätt, när vi är där omsätts upp, jag säger, är att göra så att våra förutsättningar sen när vi sitter där vid datorn, att det är så enkelt och så bra som möjligt, att vi har fullt med referenser och att liksom, ja, att vi har koll på att allting omsätt, när alla var där på plats, att allting som kan spelas in och allting vi kan ta med oss därifrån spelas in då, helt enkelt, så att vi har det sen i efterhand. Nästa steg är ju att få mer liv i kaninerna. Just nu har vi bara masker, vilket kan se lite dött ut. Så, speciellt med ögonen, men man vill alltid ha något typ av liv i ögonen. Så vår nästa steg är att liva upp ögonen helt enkelt. Vi tänkte visa ett klipp nu från kortfilmen Spiritus Lepus, där vi visar en varelse som gömmer sig under en sten. Det var Kiggs önskan att det skulle se ut som lysande ögon. Så vi 3D-modellerade den här varelsen. Och så designmässigt så försökte vi matcha med den steampunkiga känslan som resten av varelserna har senare i filmen.